Äntligen är det dags för sommarlov, Jeff! Nu finns äntligen min och Tomens sommarlåt ute på Spotify. Länk nere i beskrivningen. Alltså, hur kommer min och Tomens bebis ut? Det ska vi få reda på idag. Så, i den här jätteroliga appen som heter Future Baby så kan vi faktiskt ta ett kort på mig och Tom och sen så kommer den lägga ihop våra ansikten till en bebis vi trycker på start. Oj, jaha, vi ska till och med skriva så här. Okej, mammans födelsedatum, vad då, spelar det någon roll eller? Inte vet jag. Då kanske man får reda på när ungen föds också, vi får väl se. Jag fyllde år 2 mars. Och Tommy fyllde år för inte så jättelänge sedan. Han fyllde år den 19 mars var det inte, utan 19 juni. Juni. Juli menar jag. Vadå? Jag har ingen aning vad barnet kommer heta. Men surname, det är väl förnamn antar jag. Vi skriver Robin. Robin är ju ett namn som både tjejer och killar kan heta. Ta ett foto, jajamän, det ska vi absolut göra. Vi tar ett snyggt kort. Den här blev superbra, jag hoppas att det blir bra. Och sen så ska vi försöka matcha in. Är det här ansiktet? Ja, jag tror att det ska vara till ansiktet. Där kör vi det. Och nu är det dags för pappans foto. Och jag har faktiskt tagit från bilder. Har jag tagit ett foto på Tomu. Där är han. Okej, då ska vi zooma in. Hur ska vi göra det här? Ja, det där blir säkert jättebra. Vi lägger in Tomus bild där. Och då ska den bara scanna det här. Så får vi se. Hur kommer vår bebis ut egentligen? Det här är spännande. What? Om det blir en tjej. Så kommer det förmodligen bli sådär som den nere till höger. Nej, vänster. Om det blir en kille så ser den ut som nere till höger. Vadå? Åh, man kan få reda på jättemycket. Det är 55% chans att vi får en pojke jämfört med en tjej. Och om det blir en tjej så kan den heta Brianna Robbie. Och annars Jordan Robbie. Alltså, vadå? Här kan vi också få reda på typ hur personligheten alltid ska vara. Men hallå, hur mycket kan man få reda på det egentligen? Alltså jag gjorde det här testet en gång till. Och det här gav ett helt annat resultat. Jag gjorde det här en gång till med exakt samma bilder. Och nu så fick vi en blond tjej och en kille som är brunhårig. Jag har ingen aning om det här ens. Jag tycker inte ens den här appen verkar bra. Och det ser ut som att jag betalar pengar för den också. Nej, nu lägger vi ner det här. Något som jag vet är gratis att spela, det är bland annat det här spelet som heter Daycare. Någonting Daycare heter det. I alla fall så har jag ju faktiskt lilla Sara här. Och hur ska jag göra nu? Pick up Sara blomman 1. Sara är här och... ja, vi måste ju kunna... Åh nej, hur ska vi göra det här nu då? Jag har faktiskt aldrig tagit hand om en bebis på riktigt. Och jag har ingen aning hur vi ska göra det här. Men jag tror vi kanske ska ta och göra lite mjölk till Sara. Och vad har vi nappflaskorna då? Det här börjar bli akut. Jag tror Sara börjar bli ledsen och trött. För att hon är hungrig helt enkelt. Vad har vi nappflaskorna? Hallå? Titta vad söt Sara hänger här. Jättegulligt. Jag håller på att försöka göra mjölk. Eller typ välling. Men det går ju inte så bra eftersom att jag inte har någon nappflaska. Ja, vi får strunta i det helt enkelt. Vi kan kolla upp vad det som finns här uppe egentligen. Oh, här verkar vi ha en liten lekhörna. Sara, här har vi ju en nappflaska. Nej, det var inte riktigt. Det var bara en leksaksnappflaska. Oh, vad ska vi ta på för någonting, Sara? Här kan du ju spela gitarr. Du kan göra en massa saker. Vi tar ner dig här. Ja, items.
Titta, där fick du en napp i alla fall. Ska vi inte ta och åka med... Alltså, det där ser inte bra ut. Det känns som att Sara får typ nackproblem om man sitter i den här för länge. Okej, vi ska ta och gå en liten sväng med dig Sara i trappen. Okej, det var inte så farligt. Vi kom ut. Lalalala. Nu ska vi gå till lekparken. Oh, vi hade en lekpark här också. Men vi ska gå till den officiella lekparken för alla barn här. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Ah, perfekt. Det var jättemånga barn här. Och vad roligt. Och titta, Sara, vilka vill jag klättra upp i den här... vad är det? Rutschkanan. Hon ska åka rutschkana. Vågar du det, Sara? Hon vågar. Det känns som att hon vågar. Woho! Nej! Vad gör hon då? Hon snor mitt barn. Okej. Det är bäst att plocka upp Sara. Hon snodde mitt barn. Ja, det är ju inte den första som snor Sara eller Mia, ska jag säga er. Här vill vi ju sätta Sara. Snälla Sara, sätt dig den här så kan jag få ta ett kort på dig. Du är ju supersöt. Oh my god, du är så söt nu Sara. Åh, vi tar ett kort nu. Jag måste ta ett kort på dig, okej? Okay? Säg cheese. Ja, det där blev så himla bra. Åh, det verkar vara lite trött nu. Jag tror Sara är trött. Nu ska vi se, vi plockar upp dig. Och vad händer? Vadå? Hej Jumus, är det någon som kravlar fram här? Men nej, det är så många barn. Hur kan jag få möjlighet? Kan jag bära fler barn? Ja, det tror jag nog. Kan jag? Jag plockar upp... Det är helt galet. Det är ju helt... De är ju på rymmen allihopa. Det här är baby på rymmen. Vi är två mammor på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 barn. Hur ska det här gå till egentligen? Jag har ingen aning, mina vänner. Men någonting som jag har en aning om är att ni ska klicka in på den här videon på sidan. Gör det nu, så blir jag superglad. Ha det bra nu.